Då har vi med oss Gabriel Iskander, chefredaktör för Börsveckan. Tjena Gabriel, hur är läget? Det är bara fint här Jesper, hur är läget själv? Det är väldigt bra faktiskt, väldigt bra. Börsveckan, senaste numret, hur skulle du sammanfatta det? Börsveckan har ju, vi har ju kvar sista numret här som vi gör den här veckan. Föregående, det senaste numret som kom nu idag, där berör vi lite grann kring utdelningsportföljen. Och sen så har vi tittat på en del lite mindre bolag i vanlig ordning. Så att en blandad kompott kan man säga. Och just utdelningsportföljen blir väldigt intressant. Det här har ju varit en vår som har präglats väldigt mycket av slopade och minskade utdelningar och extrautdelningar. Hur har ni tänkt kring er portfölj? Det är precis som du är inne på. Utdelningarna har ju varit i fokus här under våren i spåren av coronapandemin då. Och det har ju varit väldigt omdiskuterat huruvida bolagen ska skifta ut till aktieägarna eller hålla inne utdelningen. Och det är klart att det har varit en svår puck att hantera för väldigt många bolag. Och vi har ju vårt koncept går ju ganska långt bak i tiden. Vi har ju jobbat med den här utdelningsportföljen i snart 15 års tid. Och konceptet går egentligen ut på att varje år ta fram en bra bruttolista av bolag som har en direktavkastning över 4%. Där vi också tittar på hur den underliggande vinsttillväxten ser ut. Utdelningstillväxten ska vara positiv. Och sen så ska bolaget ha robusta finanser så att man inte skiftar ut mer än vad vinsten tillåter. Och när vi gör den här listan så tar vi fram en portfölj på ungefär 10-15 bolag som vi sätter ihop. Då. Och den följer vi ungefär, vi gör avstämningar 2-3 gånger per år. Och nu var det dags igen här och det är ju en prekär situation. Men vi har ändå liksom tittat lite närmare på varje innehav. Gjort en bedömning kring vad vi tror här framgent under hösten. Och det är ju så här att många, alltså alla bolag har ju lämnat sitt utdelningsförslag. Det här gjordes innan den här pandemin bröt ut fullständigt då. Så att man vet ju ungefär vad kapaciteten låg på. Men sen så har ju 9 av 10 valt att slopa utdelningen på grund av att krisen har eskalerat och det finns ett politiskt tryck också som gör att det kan bli svårt för bolagen att gå emot den här strömmen. Sammantaget har vi gjort vi har tittat på portföljen och gjort en bedömning kring varje innehav och hela portföljen går att hitta i tidningen helt enkelt. Och om vi tittar på då några av de här småbolagen som jag har skrivit om. Jag vet att ni har en positiv syn tror jag på Lammhults. Den aktien har haft ett svagt år på börsen. Vad är caset där lite kort? Mm. Lammhults seglade ju upp på topplistan här när vi tittade på just utdelningscase. Vi ville ju helst titta på lite mindre bolag som seglar lite grann under radarn. Och Lammhults är ju ett sånt bolag med ett börsvärde på ungefär 300-350 miljoner. Det är ett bolag som sysslar med möbler, inventarier till offentliga miljöer, bibliotek bland annat. Och i grund och botten ett väldigt välskött bolag som har växt på ganska bra de senaste åren. Man har en snitttillväxt på ungefär 5-6% de senaste 5 åren. Och man har även haft en hygglig trend vad gäller lönsamheten. I fjol så fick vi se ett uppsving vad gäller rörelsemarginalen. Sen så kom den här krisen här i Q1 och det är klart att de också blir drabbade. Men vi ser att bolaget har väldigt goda finanser i grund och botten. Man hade en bra trend innan den här krisen. Och man har en ledning som jobbar väldigt mycket med kostnadskontroll. Man har en ganska bred geografisk spridning ute i Europa. Sverige är en viktig marknad men även Frankrike är väldigt viktig och så vidare. Så att i grund och botten en ganska sund verksamhet med bra momentum före corona. Men ett bolag som vi tror kan klara krisen hyggligt bra. Starka finanser i grund och botten, en bra kassa, bra likvida medel och en utdelning som faktiskt höjdes från 2 kronor till 2,75
i samband med bokslutet då här som kom i början av året. Nu har man valt att slopa det helt då, men kapaciteten finns där onekligen och det är 7% yield på 2,75 kronor i utdelning då. Så att vi hoppas och tror att det här kan återupptas möjligtvis nästa år då. Och det är kortfattat Lammhults-caset då kan man säga. Och ni höjer rekommendationen på projektengagemang från tidigare sälj till neutral. Kort om den. Ja, vi har ju varit lite skeptiska till projektengagemang som är en teknikkonsult. Vi håller Railers som ett klart bättre case i sektorn. Men projektengagemang, de kom ju till börsen för 2 år sedan. Till noteringskursen 47 kronor tror jag. Handlades här under våren till under 10 kronor. Och det är ett bolag som har gjort väldigt mycket förvärv, väldigt många förvärv här innan noteringen. Och vi varnade lite grann för det att det kan vara så att de här förvärven har gjorts för att liksom boosta upp omsättningen inför noteringen, vilket i sammanhanget är en klassiker. Vi har sett det i många fall tidigare genom åren. Och det visar sig vara förvärv som faktiskt inte genererat särskilt bra resultat till koncernen. Men nu har de jobbat upp marginalen en del. Q1 var ett steg åt rätt riktning. Och så att allt sammantaget så slopade vi säljrådet. Och håller en försiktig avvaktande inställning till bolaget framgent. Vi tror att de tar rätt steg. Men det kommer ta lite tid innan vi får se lite större effekter utav de kostnadsbesparingar som genomförs nu. Och avslutningsvis Gabriel, Sats, gymkedjan, det här är ju en sektor som har påverkats markant av coronapandemin. Jag vet att ni var avvaktande eller tyckte inte man skulle teckna aktien i samband med att de börsnoterades. Hur tänker ni nu? Precis, vi var lite försiktiga där när de kom till börsen i fjol och kursen har ju kommit ner också så att det är ett mer intressant läge nu än vad det var i samband med noteringen, men vi tror att den här krisen kommer sätta sina spår på ett lite djupare sätt i Sats än för övriga sektorer och jag tror att den här trenden där folk är ute och rör på sig och friluftstrenden som är väldigt stark och allt det där tar ju tid ifrån gymträning helt enkelt. Sen är det ganska tuff konkurrens också där ute med prispress och så vidare. Så att nej, vi tycker att det är lite för tidigt att hoppa på Sats. Dessutom är balansräkningen ganska svag där så att vi tror att det kommer bli rätt tuffa kvartal här i Q2 och Q3. Vi tror att återhämtningen kan dröja lite längre än för liksom, klassisk industri helt enkelt. Ja, intressant Gabriel. Tusen tack för att du tog dig tid. Ser fram emot nästa veckas nummer också. Det blir det sista som du sa inför sommaruppehållet, eller hur? Visst var det så? Det stämmer. Bra Gabriel, sköt om dig. Detsamma Jesper, ha det fint.